Uppgift nummer 25. Funktionen f uppfyller följande två villkor. Ett är f av 2 är lika med 5. Det betyder att vi har en punkt som är 2 och 5 som jag har skrivit här. 2 och 5. Och det ska vara att f prim x har vi två extremvärde på dem. Mellan negativ 1 och 2. Okej. För att lösa den här så jag tänker att berätta till er den som är k-värde. När vi har y är lika med kx plus m. K-värde är hela tiden förändring i y, dividerar med förändring i x. Eller förändring i y är lika med k multiplicerar med förändring i x. Hoppas att ni ser det genom här. Den här som vi kommer att använda. Ser ni så här nu? Så frågan är vilka värden kan f av 10 anta? Så vi kan prova när k är lika med negativ 1 och k är lika med 2. De två som vi kommer att använda. Så att f av 10, ser ni att vi är samma sak som f av 2 plus 8, eller hur? Och det här... Den här 8 här är förändring i x. Alltså den har ändrat 8. Vi går från 2 till 6. 10, här är 10. Så vi ändras den 8 steg då. Är lika med. Från 5 då. Är därmed förändring i y. Vi skulle ha förändring i y. Och förändring i y är hela tiden k som är, vi testar negativ 1 först, multiplicerar med förändring i x, så är det 8. Så har vi 5 subtraherat med 8, så får vi negativ 3. Okej, vi provar den andra k-värde, så f av 10 fortfarande. Det är samma sak som f av 10 adderar med 8. Det är fortfarande förändring i x. Är lika med 5 adderar med. Nu ska vi ha k som är 2. Multiplicera med förändring i x. Där. 8. Så har vi 5 adderar med 16. Så har vi 21. Det vill säga, vad är frågan då? F av 10 kan anta värde som är större eller lika med negativ 3 eller mindre eller lika med 21.